Trista beslutet av kungafamiljen, hemliga detaljen. Kungafamiljens tråkiga besked. I år blir det en ledig midsommar för samtliga medlemmar av kungafamiljen. Kungafamiljens upptagna midsommar. En stor skillnad från förra året, då både kronprinsessan Victoria och prins Daniel befann sig på jobb. De var på plats i Stockholms stadshus för att inviga ett nytt konstverk och samtidigt fira 100-årsjubileet av stadshuset. Även kungen hade en upptagen midsommar förra året. 2023 var det så kallade superåret, då kungen firade 50 år på tronen och reste land och rike runt för att ta emot folkets jubel. Det satte alltså käppar i hjulen för det traditionsenliga firandet på Öland, även kallat det kungliga sommarparadiset. Men i år ser det annorlunda ut. Så firar kungafamiljen midsommar. Även om kungen är känd för att vara relativt trogen sina traditioner, är just midsommar något han årligen lämnar öppet för vad som passar. Om de inte reser till Öland, har det rapporterats om att de flytt landet för att istället fira högtiden i Villa Mirage i Saint-Maxime, Frankrike. Utöver det är kungafamiljens midsommarfirande relativt privat. Som hovets informationschef tidigare sagt till Svensk Damtidning så är det en privat tillställning, något de sällan kommenterar. Hemligheten om den kungliga midsommaren. I år har det dock kommit uppgifter till tidningen om att de firar midsommar i Sverige, med prinsessan Madeleine på plats. Men exakta platsen är oklar, och inte får vi några hintar. Ingen i kungafamiljen publicerar nämligen en midsommarhälsning på sociala medier.